Ja, oh, herregud. Alltså, jag gjorde precis ett klimatkalkylatortest på internet som visar hur stor klimatpåverkan du har. Och min visade sig vara väldigt stor. Välkommen till 17 om 17, serien där 17 stycken ungdomar tar sig an varsitt av FNs globala mål för en hållbar utveckling. Nu ska vi kolla närmare på hur vi kan bekämpa klimatförändringarna. Ja, förändringarna i klimatet är en enorm utmaning och de senaste 50 åren så har världens koldioxidutsläpp fördubblats. 2021 så hade vi de högsta utsläppsnivåerna någonsin. Så alla måste göra mycket mer för att minska utsläppen. Och det här gjorde Ronja. Jag heter Ronja och jag bor i Jämtland. Jag tycker om att köra skoter och jag har en moppebil som jag tycker väldigt mycket om. Jag tror jag har väldigt stor klimatpåverkan. Jag kör min moppebil som går på diesel. Jag kör skoter. Och man kan väl säga att jag är lite shoppingberoende. Jag köper väldigt mycket kläder. Jag behöver ju ändra på mina vanor lite. Det hade ju bara varit skönast för mig att ha moppebilen. Men idag säger jag nej till det, för att det är bättre för miljön att ta bussen. Ost, meser. Jag köper mat närproducerad så den slipper fraktas lång väg. Helt enkelt var det här bättre än det från affären. Riktigt jäkla gott. Jag har egentligen gett mig själv ett köpstopp, att jag inte ska köpa några mer kläder. Men den här tröjan är ju begagnad och köpt på second hand. Jag odlar tomater för att de slipper fraktas lång väg och inte är besprutade. Så idag är det ju fredag. Så idag blir det tacos, vego, färs. Jag äter mycket mer vegetarisk mat nu för att köttproduktion har mycket större klimatpåverkan. En vego taco. Det var inte så svårt att ändra på sina vanor som jag faktiskt trodde. Och jag har till och med fått mina föräldrar att äta vegetariskt. Så allt är ju möjligt. Ja, helt rätt Ronja. Fler borde göra som dig och din familj. Och det finns ju mycket mer vi kan göra. Vi kan ju flyga mindre eller välja klimatsmart el. För över 100 miljoner människor drabbas av katastrofer som är relaterade till klimatet varje år.